Hallå! Nu har han gått igång igen alltså. Jag såg precis en video som en kompis delade ut med en jävla hjärndöd norrman. Eller norrman? Jo, norrman. La ut. Och jag blir så jävla trött på folk. Du vet, folk som var så här, är så här, har blivit andliga, speciellt så här lite nyandligt folk. De har liksom tappat, för det första så säger de sig själva vara liksom så här, ja, connectade och alla energier är in alignment och ja, du vet, det är uppgraderingar hit och dit och det är liksom magiska portar överallt som uppgraderar vårat DNA och allting sånt där. Alltså folk är så belåsta i huvudet så att jag inte fattar vad fan som händer. Och de här människorna tror ju på precis vad fan som helst som står, som jag läste som liten i allehanda böcker. Och det roliga är ju att det är ingen som tänker eller faktakollar överhuvudtaget. Den här människan, han säger att alla är dumma i huvudet bara för att det att det är en pandemi på gång. Och att det här coronaviruset inte finns. Går man in på ett sjukhus så är det helt, det är inget spring någonstans. Nej, det är klart det inte är det. De har ju minimerat springet på våra sjukhus för att folk inte ska gå dit i onödan, helt enkelt. Och så har det varit ända sedan början. Det är klart att viruset finns. Och så säger han, alla är hjärnedöda bara för att det här viruset då, som skulle finnas och bara för att någon har spisit fladdermus. Nej, det är inte sant. Vadå någon har spisat en fladdermus? Det där är också, det är försök till desinformation. Som de själva, som vill ha så jävla bra koll, upprepar hela tiden. Så är det inte. Det här är dagens sanning. De första kanske 3 dagarna det faktiskt konstaterades att det här viruset spreds utanför Kina i 2-3 länder till. Då undrade ju folk, vad fan är det här för virus? Det verkar vara någon form av misstänkt SARS-virus. Ja. I 2-3 dagar så skrevs det precis de här första 2-3 dagarna. Det skrevs om det här att det var misstänkt pandemi. Då har alltså en handfull av världens mest framstående virologer, som inte är från Kina då, gick ihop och så kollade de det här viruset. De tittade på det så här. Åh, hur ser det här viruset ut? Åh! Det här viruset ser ut som, då sa de så här. Att det här viruset, det ser ut som ett laboratorium. Det här kommer inte från naturen, utan det här är man-made virus. Och det här är gjort av reptil-DNA, det här viruset. När man forskar fram virus, då har viruset en okomplex
en ofullständig DNA-struktur. Och för att forska i virus och förädla virus till exempel, ja, alltså det är många virologiska institut som gör det, militärt till exempel. För att kunna forska och förädla det här viruset så använder du dig helst av vissa reptil-DNA. För att de är, reptil-DNA är det DNA som du kan dra det här virusförädlingen mest till sig. Du kan förädla det länge. Alltså, förstår ni vad jag menar? Du kommer, det är det bästa DNA du har, för det kan du förädla. Du kommer längst om du gör det med ett sånt virus. Eller med en sån DNA. En reptil-DNA. Och då sa de det att på det här sättet som det här viruset ser ut och är uppbyggt, det här viruset har keypoints i dess uppbyggnad på att vara ett militärt förädlat virus. Så här gör man i virologiska laboratorium när man forskar på virus militärt, typ. Sa de. Och det var ingen tvekan om den saken, hävdade de. Sen dess så har det varit helt knäpptyst på den fronten. Ingen har sagt någonting. Och det här hände de första kanske 3 dagarna när det började liksom. Det, mina kära vänner, det är den rätta storyn. Det är sanningen. Det finns ett coronavirus. Ja. Det är nästan överallt. Det är sant. Men det är inte bara för att det är någon som har ätit en fladdermus. Det här är klassisk desinformation för att förvrida folks huvuden. Det ligger ingen logik i det. Hur ska du få ett... Hallå? Jag tror för min egen skull att, och det stod också i den här, att det här viruset verkade vara så pass förädlat att det kunde bli. I stort sett. Och vet du vad jag tror? Det här må hända i en klinisk studie. Ett försök. Att de släppte någon jävla idiot. Antingen så är det helt och hållet bara, oj hoppsan, klirr. Vad hände? Eller så är det helt enkelt så att de släppte viruset. Någon jävla stjärna på det där jävla Wuhans virologiska institut. För att det skulle mutera och förädla och mutera i en människa. För då var det så jävla lätt. Oj, hoppsan, har du blivit sjuk här? Ja, men kom här. De trodde i sin enfald att de kunde begränsa detta utbrott, vilket inte gick. Bara för att få in mera material till sin forskning. Att viruset muterade vidare. För det är det ett virus gör hela tiden. Och därför undrar jag inte heller varför folk skriker och gapar om coronaviruset muterar. Jaha, ja. Coronaviruset har muterat 1000 och åter tusentals gånger vid det här laget. Varje gång det går in i en ny människa muterar viruset.
liksom. Men den här muteringen, den är allvarligare. Ja, alltså är det det? Konstigt. Ja. Så är det. Det här är ett vad heter det? Kliniskt försök som i sin enfald misslyckades. Eller lyckades kanske väldigt bra i det här laget. Eftersom nu har de ju hur mycket material som helst att jobba med. Ja. Man får väl hoppas någonstans att det är någon någonstans som kom ångrade sig att de försökte leka Gud. Men jag tror inte det. Kan ni snälla tänka med hjärnorna på riktigt? Istället för att tro blint på QAnon och allt sånt där jävla helvete. Alla de här sanningarna som vi skulle få reda på. Allting som sprids i de här grupperna. Snart kommer det. The Great Lift och allt möjligt jävla skit. Det ska landa gyllene rymdskepp som ser ut som jättestora diamantklädda bajskorvar i varmans trädgård. Nej men alltså... Jag har varit andligt, vetenskapligt, alltså jag har varit intresserad av andra dimensioner, rymdgubbar och häftiga energier i 30 år, över 30 år, 35 år. Och de har pratat om sånt här hela tiden. De har pratat om sånt här i 60-70 år. Det har inte hänt. Kan inte bara snälla lugna ner er lite grann bara? Va? Det är precis som när man gick i skolan liksom. Och det var någonting och så... Så här ska det vara, det är det nya liksom. Ja, nu ska man ha en bombjacka på sig. Med sven... Med en svensk flagga på. Wow. Ja, då var det ju alltid någon... Då, vadå? Alltså, det är ungefär... det är ungefär som en unge som tror det. Att man ska ha bombjacka med en svensk flagga på. Ja, då ska jag vara ännu coolare. Ja, då kommer jag med en bombjacka med alla världens flaggor på. Ja, men det är alltså... Snälla, kan ni inte bara sluta? Alltså... Den ena ska vara värre än den andra och skrika högst. Det är så larvigt och kalla alla dumma huvud för att de inte fattar någonting. Men snälla. Jag blir så trött när jag får såna där grejer att titta på. Godnatt!